jag tycker inte om att sitta mycket. Jag tycker om att röra mig väldigt mycket. Jag tycker om att gå. Men jag kan inte det eftersom mina ben krånglar. Malik var en väldigt social kille. Älskar människor. Vill alltid stå i centrum. Lekte knappt med leksaker faktiskt. Han ville vara social och umgås med oss. Han har alltid varit lite klumpig, har vi tyckt. Så att han går in i saker och så. Och vi tänkte, ja, han är bara en klumpig unge. Men så en dag när han skulle gå till skolan så stod jag och observerade honom. Tyckte att han var lite väl vinglig. Så fick jag bara en känsla så att jag åkte till jobbet och vände och sa till min chef att jag måste hämta hem min son och ta honom till läkaren. Och då berättade de att man hade hittat en förkalkning i hans hjärna. Jag vet inte om det beror på att han är för tidigt född, utan att det är hans lillhjärna som krymper. Han har fortfarande inte fått någon fastställd diagnos, men allting tyder på att han har progressiv ataxi. Och då är det lillhjärnan som påverkas. Malik kommer inte bli liksom bättre. Med det sagt så är det inte säkert att han kommer bli liksom mycket sämre. Så att det kan ju stanna upp. Jag körde åt Hammarby och sen var runt 10 eller något sånt där. Då började mina ben krångla så jag slutade. Jag blev så glad ledsen att jag inte fick fortsätta. Men sen fick jag testa på andra. Niklas är främst nu, tror jag, en person som betyder väldigt mycket för Malik. De har varit oskiljaktiga sedan dess. Jag är tredje hjulet. Så ja, Niklas är väldigt, väldigt viktig för Malik. Jag vet inte vad Mark tyckte om mig, men jag tyckte väldigt mycket om honom. Och han fick mig att tänka till hela tiden. Så jag tror att jag lär mig mer av honom än han lär sig av mig. Vi försöker göra det bättre och bättre, och där får vi verkligen tacka Judon för att så fort han kom upp på judomattan och kände att han kunde ramla utan att slå sig. Jag brukar alltid fråga hur gick det när han ramlade, så jag, det gick väl bra, jag ska ändå ramla 20 gånger till idag. Men när han kom på mattan och kände att han kunde ramla utan att det gjorde ont, så vart han så mycket stabilare. Att se han springa på judomattan utan att ramla, ja, det är helt fantastiskt. Så liksom, där hittade han verkligen sin grej. Men det är bara så att se när han gör tävlingar, han kan ju knappt gå fram till motståndaren. Men när han suger tag i motståndaren, ja, då flyger motståndaren. Och ingen fattar hur. Så att, nej, det här gör han bara gott. Och han, som man ser, han utvecklas, han blir större, han börjar få muskler. Det är inte den här lilla skiten som jag träffade första gången, utan han har blivit stor. Judon ger ju Malik en trygghet. Han ger honom kompisar, framförallt. En tillhörighet. Och han har det förbaskat skoj. Det lyser ögonen när han säger, idag är det judo. Jag ringer han varje morgon och säger god morgon. Då säger han, Nille, idag är det judo. Och då vet man, idag är det judo på riktigt. Då drar han på nationalsången när han byter om. Och så går han till skolan och så vet han att nu måste jag hem och äta portion till, för sen är det judo. Det är också ett motto han har, att han ser ju inte sig själv som vi andra kanske ser. Utan han säger så här, när jag blir bra, inte om jag blir bra, utan när jag blir bra. Och det är det han för varje dag. Malik är en helt fantastisk person. Han har så mycket vilja och envishet som gör att han faktiskt klarar av att göra det han gör. För jag tror att det är väldigt få som hade klarat av det med den funktionsnedsättning som han har. Det var så kul att se Malik fick tag på en boll inne i stora dojon som han har. Och jag såg på honom att han skulle börja sparka omkring på den. Man vet ju hur han rör sig och inser att oj, ja. Men det var liksom inga konstigheter. Fram och sparka till bollen, åker ner i mattan, upp igen. Jagar rätt på bollen och sen sparkar den åt andra hållet och åker ner i mattan och upp igen. Och det där fortsatte, och då har vi ändå både tränat och tävlat en hel dag. Och ändå så fanns det lite energi kvar för att ändå skratta runt lite och sparka boll.
det bästa med judon är att man får träffa kompisar och man får åka runt i Sverige. Judon har gett mig fokus, många vänner. När jag är på väg till träningen så känner jag att jag ska slita. Med den envishet och fighting spirit som Malik har så finns det ju få begränsningar skulle jag säga i den utvecklingen som han redan har påbörjat. Nu har ju Europeiska judoförbundet börjat med lite större tävlingar runt om på olika platser i Europa och jag har inga som helst problem med att se att Malik så småningom, ganska snart till och med, kan följa med ut och åka på den typen av tävlingar också och visa upp sig för resten av Europa. Ja, judo för oss kommer nog vara för hela Maliks liv. Det är vi övertygade om. Han har hittat sin plats. Jag vill bli judoproffs och åka runt i världen och vara judotränare. Det känns kul att lära andra människor någonting som jag har jobbat med väldigt mycket. När jag ser honom liksom göra de här kasten, jag trodde inte att han kunde det innan. Varje gång, alltså han är en sån inspiration. Han är en sån inspiration, verkligen. Att ingenting är omöjligt, alltså bara han vill. Han har en sån jävla kämpaglöd. Han ger inte upp. Och det hade väl kanske varit lätt i hans situation, men nej. Det spelar ingen roll hur stor motståndaren är eller vilken färg på bältet det har. Han bara kör. Jag heter Malik. Jag är jättestark och jag ska bli judoproffs.